tryckte till. Hammarström. Och det ringer bakom Kjellson. Han har ett fruktansvärt skott. Testa på Kjellson i mål. Hela Våri trycker av. Landström. Kanske en dragning för mycket där. Kommer åt andra hållet. Ja, det är mål. Ja, det är en häftig sekvens. Det är Wikblad som lyfter in trean. Landström är alltså fri i princip. Och man ser ju Edsbyn där. De är ju i princip åtta man tillbaka. Och så tar man ett avslut liksom. Kommer läge igen. Sprätt i taket. Vilket avslut. Det är lagkaptenen. Oskar Wikblad, två mot skytt. Oh, men det har varit bra fart och det var det. Och nu är det väl lite Edsbyn som försöker dra ner lite. Kommer ett läge då efter en misslyckad passning. Johansson. Och det är mål för Västerås. 1-4. Ett misstag utav Edsbyn som gör att det blir... Västerås sköljer på i Landström igen. Och det är mål! Det är Wilén på något sätt. Står han in den här på tennis. Ja, ett klassiskt Västerås mål. När han väl får sina omställningar. Kommer Jonsson. Snett inåt bakom. Det är mål! Västerås rullar upp Edsbyn. I detta anfall. Och det är 3-4. Ja. Härliga dragning utav Landström. Snett inåt bakåt. Vilken fin passning. Ja! Ja, fint Västeråsanfall än en gång. Står en briljant passning snett inåt bakåt. Nu har det blivit lite av den där täta matchen man trodde att det skulle vara. Landström. Ta sig in ur bort. Martin Landström. Går in och ger Västerås ledningen med 5-4. Ett mål på hörna, kan det vara dags igen. Ja, det sitter. Härligt tillslag. Återigen visar de upp sin styrka på hörnskyttet, Edsbyn. Oh, vilken fin passning. Kommer skarps. Har en fruktansvärd bussa. Den sitter. Vi vet om att han har en ruskigt fin bussa. Rasmus Skarp. Först positionen också, vart den är. Den är ju på linjen där någonstans. Ja, men då får man ta lite grann kan jag tycka faktiskt. Han sitter. Ja, en bra straff. Daniel Johansson. Oj, oj. Ja, det är mål. Det är mål. 6-7.